17 minuter kvar utav den andra perioden. Bra spelat och ett läge här för Grabovski. Det är så fantastiskt bra gjort av Grabovski som lyckas så när lura Henrik Lundqvist. Spelvändning åt andra hållet istället. Här kommer Shanahan, en avvaktande utvisning som kommer att verkställas här. Och det är en Montreal-spelare som ska ut, det är en slashing på Shanahan. Ja, Shanahan, det är Marco som kommer lite efter, men var underbart att se Grabovski. Grabovski, han drar ju ett par gubbar här. Inga dåliga dragningar här, men benen på gasen var bra gjort av Lundqvist. Ja. Han får ut på åker, mycket, mycket bra räddning. Men det är kul när en ny kille kommer in så här och inte har någon respekt alls. Han tar emot pucken väldigt fint på skridskan och Rosvall måste väl undra vad som hände där då. Ja, det var inte så kul. Nej. Han tittar på